Ta den där först. Oh, vad snygga bilder. Kolla in den där. Vad läckert. Mm. Ja, men det är lite spännande tycker jag att jag håller i en bok. Här, här, jo, just det. Här har vi... Här har vi liksom, tycker jag, ett ganska bra liksom känsla. Här, kolla in här, vad fint alltså. Det är alltså, jag vill att det ska kännas högtidligt på dig, Jessica. Mm. Fast inte för modeposit. Nej, jag förstår. Förstår du? Ja, gud, det har jag fattat länge. Kolla, kolla här hur de här två männen står vända och tittar ut mot hamnen här. Och sen hur den här pojken i förgrunden som bara råkat komma med. Som håller någonting och tittar ner. Det är det här jag vill åstadkomma med mina bilder. Fast nu är det här är genuint, det här är på riktigt. Jag har väldigt svårt att tro att det är liksom en arrangerad bild när det är så här gammalt. Gamla, jag samlar på mig gamla grejer liksom. Jag älskar ju gamla, ja, det är jättefint. Som den här köpte jag häromdagen. En gammal bibel från 1800... Var är den från? 1821. Helt fantastiskt. Men det är också så här, jag gillar ju det här. De trasiga sidorna och gamla hör... Det här, det är det jag tittar på. Snarare än tvärtom. I haven't been. I've wandered all over the world searching for a friend. I've prayed and I've wandered, but I could not find him. I have wasted many years in the wilderness. Kom lite närmare. Så där, ja. Backa lite. Vi kan tänka på de här bilderna vi såg här nu. Gå lite närmare, Linda. Så står du bara väldigt rakt så här, så. Och sen får jag det här leendet, att det är så här. Det där leendet, ja, precis. Given all my sins, he's cleansed me from all draw. Since I have found the one I... Men jag har ju verkligen varit en jävla... Alltså, känslomässigt, det har varit mycket våld i mitt liv och sådär. Hur då? Nej, jag har ju varit en massa slagsmål och haft ett jävla temperament och bråkat för mycket liksom tidigare i mitt liv. Så jag känner, alltså hela den här falling down-grejen känner jag igen mig i. Alltså hur liksom det bara eskalerar, jag blir bara argare och argare på typ hela allt. Och till slut så är det så här, så resulterar det i någon sorts jävla våldspryd liksom. Men så där är jag ju inte idag nu. Jag har ju... Det är helt annan människa. Mycket är terapi. Alltså att jag har fått hjälp. Professionell hjälp. Men sen är det ju ålder också. Mm. Det är ju så. Jag, det är hela tanken på att skaffa barn och såna här grejer liksom som börjar väckas. Jag tror att det är väl kanske en logisk... En ganska alltså logisk del i utvecklingen att... Börjar man bli mogen för barn, då kan man inte hålla på och slåss med folk i trafiken liksom, för att man lackar på hur folk kör liksom. Sen är det ju också en Guds tro, så där. Jag är ju liksom en form av troende idag liksom. Mer troende än de här människorna som säger: jag tror på någonting, men jag vet inte vad.
Jag är mer troende än dem. Då ska vi se. Vi är på vernissage i Västerås. Jag har gjort det tillsammans med några andra konstnärer. You can die, but you can't come home no more. You can duck, you can die, but you can't come home no more. Och då berättade han att de håller på även med olika konstprojekt, bland annat Booksports Letters, som var ett antikvariat som hade lämnat efter sig alltså 40 000 böcker, eller inte lämnat efter sig, ett antikvariat som hade en lokal med 40 000 böcker som skulle slängas, som skulle gå i eldas upp för att de inte hade råd med lokalhyran. Och att då hade de en idé om att de skulle ta ett gäng konstnärer som fick tolka dem, eller använda de här böckerna som konst. Och jag fick frågan om jag ville vara en av dem. Alltså, förstår hur många arbetstimmar ligger bakom dem? Hur mycket blod, svett och tårar, det låter klyschigt, men det är verkligen skilsmässor som ligger bakom det här, alla de här böckerna, och som är på väg att eldas upp för ingen, det är inte värt någonting. Och då vill jag absolut vara med, och då gjorde jag det här, det här med taggtråd runt, för att först så kan man känna, du vet, man kan prova och känna hur tungt det är liksom. Och sen så för att vara ännu tydligare så gjorde jag den här bilden då som sitter bakom. Bilden som är där uppe, jag vet inte om du ser det, det står så många människor här. Det hela lasten av böckerna som ju liksom vi alla måste bära på. Så jag faktiskt tänkte, jag kanske nästan ska ta på mig den där. Oh, tell me, babe, what you steal at night? You didn't come home, sun was shining bright.